Vi är där för att gå corona till det, men vi vloggar idag igen. Det är helt rätt. Det var väldigt länge sedan vi vloggade. Det har bara inte passat sig. Och vi har en sak som vi vill berätta. Vi har köpt ett landställe. Ja, ett landställe. Och det ska vi till idag. Ja, och vi kommer göra lite tillbakablickar på hur det faktiskt såg ut när vi köpte det. Så att det kan vi klippa in här. När kommer han? God morgon! Nu har vi precis vaknat här ute på Rådmansö på vårt nya landställe. Så himla fantastiskt! Igår så skulle vi fortsätta vlogga, men det blev inte så på grund av att det var så mycket att göra. Så vi glömde att ta upp vloggkameran, eller hur Molly? Sitter du och äter frukost? Nu går vi in och kikar lite. God morgon! God morgon! Hur känns det här då, Jimmy? Intermorgon. Du, ja, det är ju en... är det ju en dröm som har kommit uppfyllelse givetvis. Såklart, ja, men titta. Mm-hmm. Ja, och sen är det ju bra timing med allting med corona och det har varit kaos i mångas liv, bland annat våras på grund av allt som har hänt och därav så har vi ju inte filmat på jag vet inte hur länge. Det är ni som följer oss, kanske, förhoppningsvis, har väntat på den här vloggen. Och de där har ju också undrat, när ska vi filma? God morgon! Hej hej! Hej hej! Vad kollar ni på för någonting? Katterna. Det här är Mollys nya favoritserie på Netflix. 44 katter. Det kan ni checka in. Ja, så här i alla fall som ni såg i förebilderna så har vi ju målat upp. Vi har ju så mycket att göra här alltså. Men vi får ta det pö om pö helt enkelt. Det här får vara vårt livsprojekt. Det är inte städat överallt. Men skulle jag städa inför varje vlogg så skulle jag bli knäpp. Så att det är inte, ändå har jag rättat till soffan här och snyggat till lite, men allt är inte perfekt. Här inne ska vi sätta upp panel så att det blir lite kosligare, lite mysigare. Här inne är en verkstad idag och här ska vi öppna upp så småningom så att man kan komma ut till altanen. Här, kör ni, har blivit vår nya bästa vän. Nya Dyson dammsugaren. Det här är inte sponsrat. Hur känns det? Alltså det funkar på eko. På det här minsta. Det här är så här smuler och sånt. Vad menas med eko? Ja, men det batteriet räcker ju här nu då 24 minuter. Och ska vi ändra till auto. Man måste göra så här, kolla här. Nu, vänta, om man dammsuger lite till här då. Nu står det 27. Och sen så ändrar det där så dammsuger man lite till. Då är det 14. Och här. Low time. Så att, ja. Man kör på eko. Eko är bra. Ja, bra förklaring. Ja, tack. Nu ska vi visa vår nya största.
Det är verkligen fjong i den här du. Ja. Är den godkänd? Ja, den är godkänd. Jättegodkänd. Grillen kom i den här kartongen och då så byggde barnen och Jimmy då ett hus. Snyggt va? Ska du gå in här eller? Nej. Nej. Var ska vi visa mer, Mira? Ska vi visa hur ser det ut i det här fina huset? Här är man kan inte gå in på den där sidan. Man kan gå in på den här sidan. Det här är alltså det kattfria huset. Vi har ju två katter och det här kattet är, det här huset är kattfritt på grund av att där kan förhoppningsvis sova gäster som är kattallergiker. Och här vill jag lova, här är kaos för jag ja, det är under projekt så att säga. Ja. Så att här håller vi på att städa ur så att det blir fräscht och rent. Ja, där är det lite leksaker. Ja, ni ser. Det är ju... Ja, här ska vi riva ut. Och förhoppningsvis i framtiden då så ska vi öppna upp här. Nej, mamma, nu går vi ut. Nej, mamma, nu går vi ut. Ja, nu går vi ut. Så att det går ihop med andra huset. Och här ska vi liksom göra tre stycken sovrum. Lilian puttar på mig. Ja, och en toalett. Men det, ja, det får ta sin tid. Helt enkelt. Och en dusch där, ja. Kom så går vi. Så då alltså är planen att man ska... Ja. Ja, bygga ut. Precis. Här ska vi glasa in eller bygga ihop. Vi har inte bestämt oss än. Vi flyttade ju precis hit. Så att vi får ta den här sommaren och känna efter hur vi vill göra i framtiden helt enkelt. Men det här blir ju liksom våran favoritplats i livet. Det är redan. Veckan efter midsommar så ska vi gräva så att vi får en vattentoalett. För just idag så har vi en eltoalett. Det kan vi visa katten. Ja, vart är den då? Katterna får ju gå ut här också. Det är ju fantastiskt. Och de har GPS-halsband. Så att vi ser, vi kan tracka dem i telefonen. Och det här ska vi också göra någonting av. Men vi vet inte än. Jimmys syster, Therese Paulsen, är jätteduktig på att rita, göra planritningar. Så att hon har skissat på någonting. Det ska bli väldigt spännande att se. Och jag ska också säga att de har faktiskt skaffat en egen YouTube-kanal som är väldigt pedagogisk. Och de heter The Swedish Country Family. Checka in dem. Förhoppningsvis kanske vi kan vlogga ihop med dem någon dag. Jag ska filma lite här. Jag ska bara gå och hämta på telefon och visa var de är. Okej. Så här ser det ut då på framsidan. Så här är det väldigt mycket outnyttjad tomt. Frågan är om man ska bygga en pool här. För pool vill vi ha i framtiden. Som sagt, det här är ju en 10-årsprojekt kanske. Men och det är här de ska gräva upp för att ta in vatten och avlopp sen också. Men pool ska vi ha i alla fall. Det ska vi ha. Men det, ja. Jag tycker att det ska komma till nästa sommar. Men ska bara vinna på lotto först. Ja. Titta, här är Siggy. Hej Siggy. Hej. Och ser ni här? Här har han det här trackinghalsbandet. Det ser väldigt tungt ut. Men det funkar faktiskt. Oj, här är en fästing. Usch. Ser ni? De små rackarna. Nu ska jag elda upp den. Så nu stänger jag av här så att jag kan döda den här fästingen. Fy. Snabb är den också. Usch, blä. Nu kan jag visa min nya lekstuga. Tjusigt, Molly.
Du får gå in lite då. Jag var en... Oj! Är det något där i eller? Nej. Vet pappa om att det där är där? Det här är ju ett getingbo. Ja. Och vi har hittat två som i våra stolar. Den tog vi av och trampade på den. Vilken då? Den där lilla. Getingen? Ja. Vem gjorde det? Trampade på? Nej, på en sån där. Ja. Jaha, du trampade på ett bo? Ja, som ingen bodde. Okej, för man ska aldrig göra det. För tänk om att det är getingar där inne. Då kan man verkligen råka illa ut. Tänk att det där var en getingparty. Getingparty där inne? Ja, tänk om det hade varit det. Usch. Då hade de kanske stuckit dig och mig nu. Men ingen är där. Nej, det är skönt det. Någon har flyttat. Någon har flyttat. Okej, och här är din spis då? Ja. Ja. Och här är man här i ugnen. Ja. Och här är man lådor. Bor det några spindlar här inne? Nix. Har de flyttat ut? Jag tror det. Kom ihåg att det kom en spindlar. Och här är ja. Som man lägger i varian. Du måste putsa lite här inne tror jag. Om det är mörkt, då kan man ha min ficklampa i man låtsas sig det är mörkt. Ja, just det. Det vill leka i. Ja, just det. Och sen... Och här var en pelle. Ja, den kan vi stoltsera med. Här. Det här är alltså eltoaletten. Oj, stack du dig? Lite bra. Mm. Ja, det kommer en vattentoalett sen. Men den funkar väldigt bra. Det blir liksom bara lite aska av allt bajs och kiss. Toppen. Så, nu är vi på väg till stranden. För mig är det första gången. Jag har aldrig varit där faktiskt. Så Dina och de har varit där någon gång igår kanske. Hej på er. Hörrni, vi ska ner till stranden nu och bada. Vi ska gå ner till stranden och titta där och se om det är kallt i vattnet. Det kan vara så, om ni har tur, att pappa badar. Pappa, du tog med min bad. Direkt? Ja. Ja, men den har vi. Inga problem, behöver inte vara orolig. Härligt det här, det är ju underbart. Dina, ja. Vad är du? Med vad gör du för någonting? Jag håller på att packa badkläder. Kan du? Ja. Ska du dra med bilen? Ja, alltså jag kan ju tänka mig att gå, men jag vet, det är inte så långt är det väl inte. Jag vet inte, vad, ska vi ta bilen? Nej. Gud vad lata. Ska de med? Ja. Har ni visat, vad heter det, våra tittare i ert hus som vi har byggt då? Här inne i vårat hus. Wow! Det är pappa byggt. Ja, ni har ju faktiskt gjort ganska mycket. Jag gjorde taket där. Så att det vart lite ljus inifrån taket. Det var ju ingen jätteavancerat. Det är fint. Ja, det är fint. Tack, det tycker jag också. Bra! Är ni redo att dra till stranden? Ja! Vad mysigt. Ja, verkligen. Kommer ni våga bada? Jo. Det är varmt. Kanske 18 grader? Nej, tror du. Mer varmt. Det var ganska varmt. Det var ganska varmt. Doppar jag? Nej, aldrig det. Det är bara en kruka. Det är varmt. Sådär.
Titta Jimmy, han dök under ytan. Tokpappa. Visste ni inte vad pappa var, va? Nej. Pappa borta. Vad taskig han är. Ja, visst var det varmt i vattnet? Släppte, ja, förlåt, det var inte mer. Förlåt, det var taskigt. Vad taskig du var. Jo, men jag gjorde så att hennes hår skulle bli lite blött så det är lättare att dra tillbaka det. Men gissigt det var. Mm. Iskallt va? Nej, 25. Vågar du inte? Okej, jag gör det. Jag kan inte bada utan ring. Nej. Då jag kan drunkna. Men finns fiskar bara där borta. Där, men inte här. Miljan, kom! Nej, du ska inte putta ner mig. Nej, det ska vi inte göra. Nej, det ska han inte. Nej, du ska inte. Nej, jag ska inte. Jag skulle aldrig putta i. Ingen får putta ner den. Du först, Miljan. Nej, jag kommer inte putta. Ingen. Jag kommer bara se. Ingen gör det. Ingen. Jag kan bara se. Det finns inte fiskar där. Hej. Jag väger för mycket för den här. Fiskarna är bara där borta. Ja, precis. Där borta. Jag vågar inte. Det var ingen som puttade mig. Då går vi hem. Säg cheese. Har ni också ett landställe eller något hem som måste renoveras, så får ni jättegärna komma med bra tips. Ja, för vi behöver alla tips i världen just nu. Det behöver vi. Ja. Och eftersom sommaren är som den är och kommer vara den här sommaren, att man inte får resa hur som helst, så är det här en bra ställe att fly till. Mm, verkligen. Oj, nu kommer Siggi. Hej då allihopa. Hejdå. Vi ses nästa gång. Hej då. Får vi hoppas att det inte dröjer lika hejdå länge. Det kommer det ju inte göra. Nej, det hoppas jag inte. Hej då. Hej då. Vänta, kolla, titta.